Nú Pál, hvað er setningur orðið að þér? Yes, en tung kjensla. Fáið sjálega sett ferina upp sem ég vil, fölust egentlig fint tekniskt og energimest så fáið ég öllega gott hildi til ferina í hafi, men hon är bara för låg. Hvað var tóginn egentlig? Ég fyllt ekki, eller sér hann om hann? Nei, jeg har ikke sjálega hann sér. Hvað var tóginn? Tóginn var 2.40, så bara 2 sekund sjálfdærin í sjálf. Sjálfdær fullt rettlega nok sjálfdær. Men ja, bara förlöjde jag först i kroppen. Och hvað kan man så gera vid tæn i Osås fram till den nästa kappingarna? Ja men sen har jag arbetat vid Öland och vi har kört sin långa tider och kört gott år av arbete. Och det här är tydliga bruk för det och utvecklingen och träningen nu är som vurscht att det har varit det som jag bruk för det men nu till kappingen så har vi tydliga bruk för det mer först. Och det är andra färger som är helt där, men det är väl öliga testvinna i maxfär och jag ska simpelt bara öka mina maxfär vi alltså utan långa tiden och det här man gör så vi bara får mer power i armtötterna. Så känslan som du har i dessa kappingen, var det alla med i kökningen eller var det så att du det blev värre mot ändan eller vad så? Nej, det fylls faktiskt bättre mot ändan det tänker på att det går inte så att det rätta processen är för en ordlig gång till kroppen men alltså jag fick angående ordlan sett färgerna upp alltså långt vid 100 meter så sa jag att jag var drangna och något snart på så la jag och kämpa mot att serba med sina armer men alltså jag fick inte svara mig från honom så att vi prövade i öl och lunch och så det alltså det här var max färg som sagt men alltså hon är bara för låg och det var ju en gång att alla vägen. Fint, tack för det Paul.